hela tiden. Idag är det bara jag och Ulrika här på ICA. Och så är jag bara... Ja, tyst. Lite oväntat. Men så här är det. Vi passar på att göra en till vlogg. Ändå på henne. Så här är det. I förra vloggen gjorde. Då gjorde jag att jag fjärde i fjärde mån kvar till julafton. Det stämmer. Det är ju det. Men det är bara att det är fyra. Det är bara att det är fyra mån kvar. Men i år så är det också advent på en söndag i år. Till och med. Titeln är om det första som jag sa precis. Tänker man nu. I år så är det första advent på en söndag i år. Missade den här vloggen. Det fanns så här, för det är också det. Jag kollade upp det förut. Jag ska kolla faktiskt. För jag kollade upp en sak förut. Och det var för egentligen. Nu är jag Ulrika här på ICA nu. Och hon har sett en matlåda. Och gått in på apoteket. Och sa att det är bara vit för idag. Så jag bara... Men det gör ingenting. Jag har med matlådor med mig och det är panerad fisk. Som du ser så sitter jag på bänken här och väntar på min kollega Ulrika. Eller min kollega och familjevän egentligen, Ulrika. Men det var intressant, jag kommer också åt och inte bara det här. Jag glömde förut att alltså, nästa vlogg jag ska göra är inte om detta. Det är om glöggen dock. Utan, eller, nej det är inte. För då är det om... en annan sak jag ska göra. Men jo, det jag sa fel, det är om glöggen. Jag sa fel, så tänker jag nu. Ja, det är. Okej, Victoria ville ha glöggtest som en fredagsaktivitet. Missade inte den vloggen. Det är faktiskt så, för det ville jag också. För jag frågade det sen. Men som sagt, glömde mig i alla fall. I år så är första advent på en söndag nu igen. Som nog är det som sa precis ändå. Först jag vände en person det i år. Och glömde planera heller. För att jag glömde att lägga ner alla. Jag glömde inte att fixa julpyntet i år. Ja, just. Och jag vill också rekommendera er att ni ska fixa biljetter till Arrangas julkonsert. Gå in på gruppen.nu. Vi ses nästa vlogg på spes.